det är Skärgårdsradio 90,2. Det är Logna som går runt på båtmässan Allt för sjön och träffar Milo Dahlman, ensamseglaren och äventyraren, författarinnan. Jag vet inte, jag har många epitet. Ja, men det är kul att ha många epitet. Ja, men verkligen. Ja. Jag är oerhört imponerad av dina bedrifter och jag har läst din bok senaste. Tack. Och om dina långseglingar när du bygger din båt och allting. Berätta, hur började det här intresset? Alltså det började faktiskt första gången som jag såg himmel och hav mötas ute i Stockholms skärgård. Och då var jag vuxen. Ja. Alltså jag har inte växt upp med båt. Jag visste inte vad båt var. Jag kom inte från en sån bakgrund överhuvudtaget. Ingen seglade eller hade båt när jag växte upp. Så jag var vuxen, jag flyttade till Stockholm och kom ut i skärgården. Och så ser jag himmel och hav mötas för första gången i mitt liv. Och jag har faktiskt aldrig sett det. Jaha, ja. Aldrig någonsin. Och jag bara ser det här oändliga. Och så tänker jag, där vill jag vara. Och det här är faktiskt sant. Alltså, jag hade ingen erfarenhet. Jag hade noll koll. Men jag visste att där vill jag vara. Mm. Och det var faktiskt så det började. Och från tanke till handling. Alltså, att många har den drömmen kan man ju tänka sig. Men du gjorde verkligen det här rent praktiskt. Ja, jag tänkte jag måste börja med att lära mig segla. Det tyckte jag var en bra början på det hela taget. Och sen, alltså, ju mer jag höll på med båt och ju mer jag var ute till havs, desto större del blev det av mitt liv. Alltså det bara växte för varje säsong som gick hela tiden. Och det här med att långsegla, det föddes när jag läste en bok faktiskt. Det var så, du läste en instruktionsbok, hur man gör då? Nej, jag läste en bok som var skriven av den kvinna, Naomi James, som seglade ensam nonstop 1978. Just det. Och jag läste den boken. Och då hade jag hållit på liksom ett par år så, va? Jag tyckte inte jag kunde mycket alls. Och så läste jag den och så förstår jag att den här kvinnan, hon kunde faktiskt mindre än vad jag kunde när jag läste boken. Och hon gav sig ut ändå. För att hon verkligen ville det. Och då tänkte jag, ja men då finns det liksom ingenting att vänta på, va? Nej. Då är det bara att försöka genomföra den här drömmen om att långsegla. Och det gjorde du i en jätteliten båt första gången. Ja. 27 fot, va? Ja, alldeles lagom storlek. Lite mindre än jag åker till Sandan med. Men, ja, ja. Men hur var det då? Och berätta, du åkte en riktigt lång tur då. Ja, jag ville ner till Antarktis. Och det handlar om att jag har jobbat som matros för Greenpeace och varit nere på Antarktis två gånger innan. Och den där kontinenten, den är väldigt, väldigt speciell. Och jag ville så gärna ta mig dit på egen köl. Mm. Så jag försökte det med min 27-fotare. Det gick inte riktigt hela vägen. Men jag kom ju runt Sydamerika. Och hem igen. Och alltså, man ska inte döma ut små båtar. För alltså den här 27-fotaren litade jag på till 100% precis hela tiden. Jag var ute i värre värde med henne än vad jag någonsin har varit än så länge med den båt jag har nu. Mm. Och hon klarade det. Utan några större problem. Alltså man kan säga att det är lite mer obehagligt att vara i en liten båt i ett riktigt oväder. Men det är obehagligt på en stor båt också. Ja, det kan jag tänka mig. Ja. Och du seglar ensam? Det är... Ja, inte bara. Inte bara ensam? Nej, jag seglar med olika kompisar som kommer i olika delsträckor. Ja, så. Men lägger alltid in ensam sträcka också. Mm. Och nu här på mässan måste vi komma till. Du pratar ju mycket om miljöfrågorna. Mm. Och det ska man tänka på när man är ute med sin båt? Alltså, man ska tänka på att faktiskt göra rent båten med såpa. Alltså, såpa, går ju jättebra. Och så har man någon fläck som inte går bort så här, va? Måste använda starkare så. Då tar man citronsyra och blandar det med lite vatten. Vanlig citronsyra, det är en sån här påse som man använder, liksom, köper när man ska... Ja, jag tänker på den jag har i drinken på. Nej, inte den. Själva pulvret. Okej, okay, och det är miljövänligt och det tar bort... Absolut. Mm. Får aldrig någonsin använda klorin. Alltså jag vet att folk gör det fortfarande, men klor är alltså dödande för levande organismer i vårt vatten. Så bort med det. Men alltså, jag har använt såpa i 20 år. Och jag är en sån här liten nogsam typ. Ja, det ska vara snyggt och båten ska vara fin och så, va? Mm. Hon är jättefin, det är bara såpa. Någon sa att du hade mulltoa ombord, det kan väl ändå inte stämma? Jo, det stämmer alldeles utmärkt. Nej, mulltoa ombord, det kan man inte ha. Ja, det kan man visst ha. Det funkar skitbra. Luktar inte det? Nej. Alltså det är inte som utedass. För de luktar ju, va? Men det här är en mulltoa. Alltså det luktar inte om man sköter den, precis som allting annat. Men så komplicerat är det inte. Mm. Och sen nu när jag har haft min mulltoa i ett antal år, så ser jag att det finns vissa saker som jag skulle kunna vilja att funka lite bättre. Men det är inte det här med lukten, utan det är just det här att urinen frångas inte
lika snabbt som vi kissar. Ja, just det. Och det är ett ständigt problem. Mm. Hur ska man kunna liksom optimera detta? Nu kan jag för lite själv, men jag tänkte jag måste hitta folk som kan det här. För jag har några idéer och så vill jag liksom, funkar det här? Eller gör jag saken sämre eller bättre? Liksom. Så, alltså, jag är så glad i min mulltoa. Jag vet inte om något för mig, men det är ju en intressant tanke. Men du slår ett slag för det här med hållbara hav. Ja. Det är det som är poängen med det här. Ja, det är ju, alltså, vi måste sluta och slänga åt skräp över bord. Mm. Alltså det här med PET-flaskor till exempel. Det tar alltså i normalt saltat vatten så tar det 450 år innan det blir små plastkulor. 450 år. Ja, då finns inte det mer. Det gör inte det. Nej. Alltså du hittar den här plasten i magarna på albatrosse, fast de är långt här borta ifrån. Mm. Vala, havssköldpadde, de kvävs, de stryps utav att vi slänger vår skit över bord. Alltså. Mm. Så vi måste sluta att slänga smutsen över bord. Inte heller slänga matavfall inne i vikarna. Alltså jag kan ju komma in i en vik tidigt på våren så när jag är ute ibland, va? Och så klart, och så ser man spagetti där nere. Ja, jag brukar se små paprikor och tomater som flyter förbi och äggskal alltså och lite. Ja, det är ju för sig inte skadligt, men det är liksom, hallå. Det är, alltså, det är inte så kul heller. Så. Så du står här på mässan och pratar lite grann om det här med hållbara hav just. Och du har ett föredrag på Miljötorget. Ja, precis. Mm. Precis. Och vi säger ju att vi älskar havet. Och det gör vi ju. Mm. Men någonstans tänker jag att vi måste ta lite större ansvar för den här kärleken. Vi behöver visa den lite mer. Tänkvärda ord från Milo Dahlman, ensamseglaren som man träffar på Älvsjömässan. Tack så mycket. Tack. Här var Logna för Skärgårdsradion 90,2.